Så här ser strukturen i en utredande text. En utredande text har i princip 5 delar och varje del innehåller särskilda skrivhandlingar, så sätt att skriva. Mitt exempel nu handlar om Zombie Run. De 5 delarna i en utredande text är inledning med frågor, bakgrund som är kunskap och teorier, metoden, hur man får svar på frågorna, sammanfattningen där man redovisar sina resultat och diskussionen där man resonerar om vad resultaten kan ha för betydelse i olika sammanhang. Okej, redo för lite zombieattacker då? Inledning. Jag avskyr att löpträna. Det är tråkigt och jag slutar alltid efter 2 veckor. Det vill säga, så var det ända tills jag började använda appen Zombie Run 5K. Vad är det med den som är så bra? 2. Bakgrund. Hur är den konstruerad? Jag redovisar information om författaren och om spelbolaget, om samarbetet med folkhälsan, om teorier om träning. 3. Jag redovisar hur jag analyserar nu den här appen. Jag uppbyggnaden, jag tittar på enskilda moment, på progressionen på träningen, på responssystem, på berättelsens uppbyggnad, på tekniska funktioner, på återkopplingsmöjligheter. Och sen i den 4:e delen så sammanfattar jag resultaten. Det finns en genomarbetad historia, det finns en tydlig träningsprogression som utgår från vetenskapliga teorier. Det finns jättemycket pepp och uppmuntran och frånvaro av misslyckanden. Tydligt gränssnitt och möjlighet till delning i sociala medier. 5. Diskussioner. Jag drar slutsatsen att kombinationen av väl utprövad träningsmängd med pepp och möjlighet att dela med andra skapar förutsättningar för framgång. Men vad händer när peppen inte finns kvar? Det är värt att studera vidare. Alltså egentligen är det ju faktiskt inget märkligt alls. Ja, men jag skriver en sån här text. Att zombies får mig att springa, det däremot, det är rätt weird. Men det är bra.